Hej alla ni som följer oss live och välkomna till dagens pressträff. På pressträffen medverkar justitieminister Gunnar Strömmer. Under pressträffen så kommer en PowerPoint-presentation att visas. Efter pressträffen så kommer PowerPoint-presentationen och sändningen att finnas tillgängliga på regeringens webbplats regeringen.se. God morgon. Varmt välkomna till den här pressträffen när vi eller jag ska presentera en lagrådsremiss som regeringen kommer besluta om vid sitt sammanträde idag 9.30. Och det gäller en följetong kan man säga i svensk terrorlagstiftning. En process som egentligen inleddes i samband med terrorattentatet på Drottninggatan 2017 och som sen, jag ska komma tillbaka till det, har beretts och prövats på olika sätt, men där vi då alltså kommer till en punkt när vi lägger fram ett förslag om att införa en särskild straffbestämmelse i terroristlagstiftningen som tar sikte på deltagande i en terroristorganisation och en kriminalisering av ett sådant deltagande. Bakgrunden är att Sverige sen 2010 bedöms ha ett förhöjt terroristhot. Att omvärldsförändringar av olika slag har lett till en ökad hotbild mot Sverige. Exempelvis hemvändare som har deltagit i IS-aktiviteter i Syrien. Vi har också upplevt som sagt var terrordåd här i Sverige. Jag nämnde terrorattentatet på Drottninggatan 2017. Och nyligen så uppmärksammade Myndigheten för psykologiskt försvar allmänheten på att Sverige nu, och nu talar jag om här och nu, betraktas som ett legitimt mål. Man kan säga att det finns en tydligare och skarpare retorik i olika sammanhang, och man kopplar det bland annat till koranbränningar men också till de påverkanskampanjer som har skett när det gäller svensk socialtjänst och tvångsomhändertagande av barn med mera. Så bakgrunden är alltså denna, och som sagt var hela det här lagstiftningsarbetet startade ju då efter terrordådet på Drottninggatan 2017. Det finns en väldigt omfattande kriminalisering när det gäller terrorbrott redan. Men under senare år så har det varit uppenbart för allt fler att det ändå är en terrorlagstiftning som inte räcker till, som behöver bli kraftfullare för att kunna göra och ha den verkan som behövs för att vi ska med full kraft kunna stå upp mot terrorhot och slå tillbaka mot terrorister och olika aktörer som också understödjer terrorbrottslighet. Det finns alltså en kriminalisering när det gäller en rad olika aktiviteter kopplade just till terrorbrott, men själva deltagandet i ett sammanhang av det här slaget, en terrororganisation, är alltså inte kriminaliserat. Och regeringen menar att det finns ett behov av ett sådant särskilt straffansvar som då tar sikte på ett deltagande som är ägnat att upprätthålla eller stärka en terroristorganisation. Antingen genom att man själv är med och deltar i aktiviteterna eller att man finansierar deltagande i en terroristorganisation. Den lagstiftningsmässiga bakgrunden då, för de av er som har följt de här frågorna under längre tid, så känner ni till att terrordådet på Drottninggatan utlöste då en lagstiftningsprocess. Justitierådet Stefan Johansson fick i uppdrag att utreda just frågan om deltagande i och samröre med terroristorganisationer. Det förslaget lämnades på senhösten 2017. Sen i samband med lagrådsgranskningen av det här förslaget så menade lagrådet att just den del som rörde deltagande i en terroristorganisation, att det så som det då var utformat skulle stå i strid med skyddet för föreningsfriheten i regeringsformen. Det hade man då utredaren bedömt i sitt
i sin utredning att det inte var på det sättet. Men lagrådet gjorde i alla fall den bedömningen. Det här ledde till olika turer, men det gjorde i alla fall att regeringen, den dåvarande regeringen, valde då att gå vidare med alla andra delar av utredarens förslag utom just den del som rörde deltagande. Under förra mandatperioden så tillsattes en grundlagsutredning som jag själv hade förmånen att sitta med ända till och med oktober i höstas när jag fick ett nytt uppdrag. Och den grundlagsutredningen tar sikte framförallt på andra frågor, domstolars oberoende och annat, men den fick också i uppdrag att titta på frågan just om föreningsfriheten och om man ska ändra bestämmelsen i regeringsformen på ett sådant sätt att det också blir möjligt att kriminalisera deltagande i terroristorganisationer. Och grundlagsutredningen lämnade ett sådant förslag. Riksdagen fattade beslut om den grundlagsändringen vid ett tillfälle före valet, vid ett tillfälle efter valet. Och den grundlagsändringen då, vad gäller just föreningsfriheten och möjliggöra kriminalisering av deltagande, den ändringen trädde i kraft 1 januari 2023. Och nu kommer då det konkreta lagförslaget om kriminaliseringen från regeringens sida idag. Vad betyder då det här för någonting? Det betyder att ett nytt brott införs i terroristbrottslagen och att det här brottet då omfattar den som deltar i verksamheten i en terroristorganisation på ett sätt som är ägnat att, som det då står i lagtexten, främja, stärka eller understödja terroristorganisationen. Det här är en mycket långtgående lagreglering som träffar i princip alla fall av deltagande i en sån här verksamhet. Även fall som är, ska vi säga, ja, inte så väldigt långtgående. Men i grund och botten kan man säga att den här regleringen går väldigt långt och täcker in det allra mesta. Systematiken i terroristlagstiftningen är sånt att det alltid finns en ventil för ringa och försvarliga fall. Ringa fall betyder kanske att man vid något enstaka tillfälle har gjort en mycket obetydlig insats. Men det är verkligen en ventil för de uppenbara undantagsfallen. Försvarliga fall skulle till exempel kunna vara en journalist som deltar i terroristorganisationens verksamhet i ett vallraffande eller granskande syfte. Men ni hör att vi talar om undantag verkligen på marginalen. Men det finns en ventil i alla delar av lagstiftningen. Men som sagt, vi ska ha klart för oss att vi talar om en utomordentligt långtgående kriminalisering. Det är inte så att det vi lägger fram idag innebär några förändringar i hur vi ser på vad som är en terroristorganisation. Det finns en definition redan i terroristlagstiftningen där det står att med terroristorganisation avses då en sammanslutning av personer som begår särskilt allvarlig brottslighet eller gör sig skyldiga till försök, förberedelse, stämpling eller medverkan till sån brottslighet. Och ytterst är det upp till domstolen, rättstillämparen, att i det konkreta fallet avgöra om den organisation, den verksamhet som det är fråga om, så att säga, faller inom ramen för den här definitionen. Bara för att förtydliga då, vad är det som nu blir straffbart som inte är straffbart idag? Vad är det som så att säga, tillkommer nu genom det här? Man kan säga att terroristlagstiftningen är stort kriminaliserar handlingar som görs kopplat till ett terrorbrott som antingen så att säga fullbordas eller planeras eller avses liksom äga rum. Så att man kan säga att kriminaliseringen som finns tar sikte på aktiviteter kopplade till ett terrorbrott. Och då måste man också så att säga för att någon ska straffas enligt dagens reglering så måste man kunna så att säga, styrka ett uppsåt i agerandet i förhållande till det där terrorbrottet. Det här är ju en bredare kriminalisering som också tar sikte på en massa aktivitet inom ramen för en terrororganisation som inte så att säga, konkret behöver kopplas till ett specifikt terrorbrott. Att ta hand om utrustning, sätta upp läger, ordna möteslokaler, anordna aktiviteter, laga mat, ansvara för transporter. Man kan säga mer allmän aktivitet i en terrororganisation som är ägnad just att ska vi säga, stärka och upprätthålla verksamheten. Men som inte nödvändigtvis har ett uppsåt i förhållande till ett konkret terrorbrott.
Det är det som nu så att säga kriminaliseras, och det är utan tvekan en betydande utvidgning jämfört med dagens reglering. Jag nämnde, det finns naturligtvis då en ska vi säga, den här ringa och försvarlighetsventilen för de mest uppenbara marginella fallen. Det är också så att vad gäller våra opinionsfriheter, så att vara med i sig på en demonstration till exempel, eller att delta på ett möte, det kommer i sig inte vara straffbart. Det har också funnits den här diskussionen om flaggor som ni känner till, och då betyder inte det att vifta med en flagga blir i sig inte straffbart. Sen är det klart att när man sen ska styrka någons koppling till eller deltagande i en terrororganisation, så har vi ju en fri bevisprövning. Så det är klart att då kan naturligtvis alla aktiviteter användas som bevis för att styrka en sån koppling. Men själva opinionsyttringen i sig kriminaliseras inte genom den här lagstiftningen. Straffskalan speglar ju brottens allvar. Fängelse högst 4 år. Om vi talar om ett grovt brott, fängelse 2 till 8 år. Och är det så att den här gärningsmannen har haft en ledande roll i verksamheten, kanske lett organisationen, ja, då är det en straffskala som också kan innebära livstidsfängelse. Och det betyder att vi tar fram de hårdaste straffen som vår rättsordning erbjuder för att adressera brotten och brottens allvar. Även försök till deltagande kommer att kriminaliseras, och det är redan då förbjudet att finansiera terrororganisationer. Men även på den som på olika sätt bidrar till att finansiera någons deltagande i verksamheten. Man kan tänka sig att någon betalar flygbiljetter till någon som ska åka från Sverige för att delta i en terrorverksamhet, terrororganisation på en annan plats. Den som bidrar finansiellt till just deltagandet kommer också att göra sig skyldig till en brottslig handling. Det här är sånt som följer av den befintliga terrorlagstiftningen, att de svenska domstolarna ska kunna döma i såna här fall oavsett vem det gäller och var de här brotten har begåtts. Och tvångsmedlen, alltså möjligheten till exempelvis hemlig avlyssning och annat, ska vara möjlig på samma sätt som vid övriga brott i terroristlagstiftningen. Så att man kan det här fogas in i den befintliga lagstiftningen. Tidplanen då avslutningsvis, idag beslutar alltså då regeringen om en lagrådsremiss. Planen är att lägga en proposition den 7 mars. Exakt när riksdagen sen behandlar det är ju upp till riksdagen, men lagändringarna föreslås då träda i kraft den 1 juni i år. Och därmed skulle då den här långa resan när det gäller deltagande brottet vara i mål på den här sidan halvårsskiftet. Det var det jag tänkte säga så här inledningsvis, och med det så lämnar jag ordet fritt. Då börjar vi med TT. Ja, men du pratade om det här med flaggviftande och att det i sig inte ska bli kriminaliserat. Men om man tänker sig en sån här demonstration som var i Stockholm förra helgen, kommer en sån att kunna äga rum även efter att den här lagstiftningen är på plats? Ja, det är väldigt tydligt att vi har ju en vidsträckt yttrandefrihet, och i den ingår en demonstrationsfrihet. Så att delta i en demonstration eller göra en annan opinionsyttring, det är i sig inte någonting som kriminaliseras. Det är inte kriminellt under dagens terrorlagstiftning, och det är inte heller nu när vi för in ytterligare en bestämmelse i den befintliga lagstiftningen. När det gäller den här diskussionen om flaggorna så har ju svaret hela tiden varit det att vifta med en flagga är en opinionsyttring som i sig inte är kriminaliserad. Och sen är det bara, det är mer ska vi säga en ganska lakonisk beskrivning av hur den svenska rättsordningen fungerar. Vi har fri bevisprövning. Det betyder att en åklagare kan ju lägga fram vilka bevis han eller hon vill för att styrka
att någon är med i ett sammanhang, en terroristorganisation. Och en domstol får sedan värdera den bevisningen. Men det är ju det som alltså kriminaliseras är att man deltar i en terroristorganisation. Och det är trots allt någonting annat än att ge uttryck för en viss uppfattning. Men för det är ju det här som Turkiet haft starka åsikter om. Till exempel att det är tillåtet att vifta med PKK-flaggor i Sverige. Och den här lagstiftningen har samtidigt pekats ut som viktig för att Turkiet så småningom ska kunna godkänna Sveriges ansökan. Men om just flaggviftandet inte blir olagligt, hur bedömer du då? Ja, alltså som sagt, det har ju varit tydligt från första början. Vad som däremot är uppenbart är ju att det här är ju genom den här straffbestämmelsen. Om den blir verklighet, om riksdagen ställer sig bakom den, vilket jag har alla anledningar att tro att riksdagen kommer att göra, så kommer ju den svenska terroristlagstiftningen få verktyg som träffar mycket bredare och kan fånga många fler i som finns i på ett eller annat sätt i de här terroristorganisationerna. Och som sagt var, den befintliga lagstiftningen för att kunna bli fälld till straffansvar för en handling idag, så måste ju den i praktiken vara kopplad som sagt var till ett visst terrorbrott. Genom att nu som sagt var då ta sikte på själva deltagandet, så blir ju det en mycket mycket bredare och mycket mer kraftfull lagstiftning riktad mot de organisationer som ägnar sig åt terrorism. Och alla människor som på ett eller annat sätt ägnas åt aktiviteter ägnade att stärka eller upprätthålla den organisationens verksamhet. Så att det är klart att den som är angelägen om att Sverige ska få mer kraftfulla verktyg för att trycka tillbaka terrorism och lagföra personer som sagt var genom sina handlingar stärker eller upprätthåller sådana organisationers verksamhet, kan naturligtvis konstatera att genom den här lagstiftningen så får Sverige utomordentligt starka muskler för att åstadkomma det. Tack, har vi en mer fråga? TV4. Ja. På vilket sätt bidrar den här nya lagstiftningen till att Sverige uppfyller sin del i avtalet mellan Turkiet, Finland och Sverige, anser du? Ja, men Sverige har ju ett åtagande enligt överenskommelsen att bedriva ett intensivt arbete mot terrorism och mot organisationer som ägnar sig åt terrorism. Man kan säga att den här lagstiftningen, som ju då har en mer allmän bakgrund, den är som sagt kopplad till egna upplevelser av att vara föremål för terrorbrott, inte minst då det som utlöste hela den här processen, terrordådet på Drottninggatan. Men det är klart att lagstiftningen kommer ge oss oerhört mycket mer kraftfulla verktyg mot alla organisationer som ägnar sig åt terrorism och mot alla de personer som utan att för den skull vara involverade i ett konkret terrorbrott ägnar sig åt aktiviteter, utför handlingar som är ägnade att stärka eller upprätthålla de här kriminella organisationernas, eller förlåt, de här terrororganisationernas verksamhet. Så det är klart att våra förutsättningar att bekämpa terrorism blir ju avsevärt bättre genom den här lagstiftningen. Är det olagligt att delta i PKK, som ju är en av Sverige terrorstämplade organisationer? Ja, man kan säga att ytterst är det ju upp till en domstol att avgöra om en verksamhet så att säga faller under den här legala definitionen av en terrororganisation. Men det råder ju ingen tvekan om att PKK klassas som en terroristorganisation. Det är klart att om man då ägnar sig åt, om man deltar i den verksamheten, om man utför aktiviteter som är ägnade att främja eller upprätthålla den verksamheten, då blir det straffbart. Då tar vi Ekot. Tittar man på remissinstanser så har det funnits en viss kritik för att man har tyckt att det var lite oklara definitioner. Nu föreslår ni också ett försöksbrott till deltagande.
då har man ju inte lagat mat eller kört utrustning eller något annat. Vad är ett försöksbrott till deltagande konkret? Ja, men det är väl att man har haft för avsikt att utföra handlingar som är ägnade att stärka och upprätthålla verksamheten i terroristorganisationen. Man har inte fått vara med eller? Ja, eller inte lyckats med sitt uppsåt. Så att försöksbrott, det betyder att man har för avsikt att göra det som är straffbart, men av olika skäl så har man inte lyckats fullfölja sin insats. Man kan säga att försöksbrott är ju i sig en mycket välkänd figur i vår strafflagstiftning. Försöker man att göra det som är straffbart så ska man straffas även för försöket. När det sen gäller definitioner uppfattar jag och regeringen och också en stor del av remissinstanserna att den definition som finns i terroristlagstiftningen idag på ett tillräckligt tydligt sätt avgränsar vilken typ av verksamhet det handlar om. Sen är det alltid så, och det gäller ju i princip alla rättsliga prövningar, att ytterst måste en domstol avgöra om en viss verksamhet så att säga faller under den definition som nu erbjuds i lagstiftningen. Och det är klart att det finns en bedömningsmån, men det måste det ju göra om man inte i lagstiftningen ska så att säga skriva en lista på exakt vilka verksamheter lagstiftningen träffar, utan det finns en definition med som sätter upp klara riktlinjer för vad som ska anses utgöra en terrororganisation, och sen får rättstillämparen i det konkreta fallet pröva om verksamheten lever upp till det eller inte. Du nämnde förut att det här har liksom varit klart hela tiden, som du uppfattar att till exempel flaggviftningen då, eller demonstrationen inte skulle ingå. Samtidigt har just, som du nämnde, sådana här lagstiftningar nämnts hela tiden i diskussionerna med Turkiet, som att nu stärker vi terrorlagstiftningen, vilket vi gör på vissa punkter, men kanske inte de som de tycker är terrorism eftersom de har en annan definition av det hela. Kan det där skapa problem att det inte varit glasklart i diskussionen utåt att det här inte ingår? Alltså min bestämda uppfattning är att det avtal som den överenskommelse som finns mellan Sverige, Finland och Turkiet är väldigt klart vad det är de olika parterna, ingående parterna, ska göra för någonting. Sverige åtar sig att arbeta systematiskt och målmedvetet för att motverka terrorism. Och det är klart att när vi nu tillför när vi nu tillför lagstiftningen ett helt nytt och mycket kraftfullt verktyg som alltså är ägnat att ge sig på terroristorganisationerna som sådana och deltagare, genom att vi kriminaliserar just deltagandet i organisationerna mycket, mycket bredare än bara aktivitet kopplat till ett visst terrorbrott, så är det klart att det kommer ge Sverige helt andra verktyg när det gäller just att motverka terroristorganisationer och den verksamhet som bedrivs där. Och det tycker jag är mycket entydigt. Tack, då går vi över i enskilda. Vi kommer stå här borta. Mm.